respektive Bosund båt-, fiske- och jaktmuseum, RF. Vi driver ett lokalhistoriskt maritimt museum. Vi renoverar gamla träbåtar och för tillfället så bygger vi en träbåt. Och det här, vi har en fin sammanhållning här i föreningen. Gubbarna har gubbdagis. Vi har olika temakvällar också. Där vi har föreläsare från när och fjärran som kommer att berätta om saker och ting som har hänt förr i tiden. Är man ens lite intresserad av lokalhistoria eller sånt som har hänt förr i tiden, så tycker jag att man absolut ska aktivera sig i en det här museiförening eller en hembygdsförening.